Hej och välkommen tillbaka. Det är jag som heter Nick Augrian. Skulle gå igenom kongruens den här gången. Den går i likformighet då. Kongruens är lite annorlunda jämfört med likformighet. Därför att kongruens, som ni ser kanske bilden av i er bok, så det finns bilder som speglar i vattnet. Så det betyder spegel och självaste spegelbild och självaste fågeln har likadan storlek om man ser så. När det handlar om geometriska figurer så till exempel den här nu då, två trianglar, de är kongruenta om motsvarande vinklar är lika stora och motsvarande sidor är lika långa. Det var den som är det. Det skulle inte, storlekarna skulle inte olika, de skulle vara exakt lika. I det här, Matte 2c, så det är bara trianglar vi ska ta hand om. Så det är den som vi ska testa. Är bara trianglar. Så skriver man så här, triangel ABC är kongruent, alltså lika tecken och sen lite som är ungefär tecken där ovanpå. Kongruent med A, D, E, F. Här är de som vi ska testa om de är kongruenta. Två sidor och den mellanliggande vinkeln kallar vi sida, vinkelsida. Alltså den här sida vinkel och den sida är exakt lika lång. De sidorna är exakt lika långa och vinklarna är exakt lika stora. Alla tre sidor är lika långa, så den sida är lika lång som den där sida och den sida är lika lång som den där sida och den sida är lika lång som den där sida. Då är den kongruenta. Två vinklar och den mellanliggande sidan, så har jag om den här vinkeln är lika stor som den där vinkeln. Den där vinkeln är lika stor som den där vinkeln och den mellanliggande sidan är lika långa, då är de också kongruenta. Då har vi vinkel, sida, vinkel. När jag gick igenom uppgifterna så har jag på sidan dessa, den här, olika sätt att påvisa så att man kommer ihåg det. Ska vi ta några exempel? Eller några, en exempel. Ett exempel. Bevisa med hjälp av kongruens att motstående sidor i en parallellogram är lika långa. Jag har förberett lite här. Så om vi kallar den här. Jag ska först ha. Kanske den. Kallar vi A. B. C. D. Och sen vi måste bilda triangel, därför det är bara triangel som vi kan testa. Så om jag sätter in här en triangel, en diagonal, så bildar jag två trianglar som ni ser där. Och om jag förlänger den här sidan och den där sidan och den här förlänger jag också, så har jag parallellinjer och vi. Och som vi har lärt oss i alternativa vinklar och sådana, definition av vinklar, då har vi sett att alternativa vinklar är lika stora så länge vi har parallella. Och vi pratar om parallellogram just nu, så det betyder den här är parallell med den. Och det är den som vi skulle bevisa är att den här sidan är lika lång som den där sidan och den sidan är lika lång som den där sidan. Hur vi kan bevisa det? Det måste vara kongruenta dessa två trianglar som vi har gjort. Okej. Det vill säga även den här, om jag ska göra en annan. Tar vi blå, den här. De är också alternativa. Så om jag kanske går tillbaka till röda då, gula.
Så skriver jag här. Vinkel. Vad har jag för vinkel nu då? A. B. D. Är lika med vinkel. B. D. C. Och vinkel. B. D. A. Är lika med vinkel. C. Den är blå nu då. C. B. D. Den här är för röda. Vinklar. A. B. D. B. D. C. Bra. Och. Varför? Alternat. Vinklar. Ser vi. I en parallell linje. Ni får skriva om ni vill. Och sen den här linjen. Den här linjen. De delar ju. Så skriver jag här. B. D. Är lika med B. D. De delar den linjen. Då har vi. Vinkel. Sida. Vinkel. Den som vi har. Ska vi titta om vi hittar vinkel. Sida. Den tredje. Har vi vinkel, sida, vinkel. Då. D. C, D. Är lika med. A, B. Och. A, D. Är lika med. B, C. Vilket skulle bevisas. Ja, det var den. Jag ska gå igenom alla uppgifterna så att man, ja, det är inte så lätt kanske att använda den här tre ett sätt att påvisa att de är kongruenta. Lycka till!